Hej! Hej! Ja, nu vi börjar med huvudrätt. Och då ska fläskfilén tryckas runt i en marinad bestående av olivolja, timjan, oregano, vitlök, lök samt salt, peppar och en nypa socker. Köttet åker sedan in i kylen. Sen ska det hackas vitlök. Vad ska du ha den till? Göra till en huvudrätt med pasta och zucchini. Varför det? Vem är det? Du, jag tror att det är någon som knackar på fönstret. Va? Vem är det? Jag känner doften av nybakat bröd. Hej, Lisa! Kommer det bra? Vilken service! Det är en baguette Japp. och vi har ett surdeggs. Vad bra. Hej! Hej då! Vi fortsätter med vitlök. Just det. Vi ska skiva en liten zucchini. I en mackapär eller en mandolin som vi köksproff säger. Zucchinin och vitlöken ska vara i pastasåsen till varmrätten. Vitlöken fräses i olivolja med chili och peppar. Doftar det gott för dig, Helge? Jättegott. Ja, vad menar ditt namn, Helge? Vadå? Det är en ovanlig namn. Ovanligt? Du, det har faktiskt varit med en Helge i alla avsnitt av Halv åtta, men gäffade flera år sedan. Det är vad jag kallar ovanligt. Vill du testa? Nej tack. Eller okej då. Oj då. Eller lite varmt. Ja, jättegott. Då återstår bara dukningen.